Tjamme tjassamans, det är Domils här och välkomna tillbaka ska ni vara till vår serie här, Bad Lion Road to Top 10. Och vi ligger nu på 1731 rating tror jag. Och vi sätter igång, jag kanske borde uppmärkt lite innan jag börjar nu, för vi börjar faktiskt närma oss högre poängen. Så man vill ju inte förlora allt för mycket. Men vi kör på, vi möter Kim med 1600 här. Precis, så kan vi göra, kan vi vinna den här? Vi har det. Okej, okay, så vi kommer bara chasean här. Sätta pressen. Han försöker, han är kring 1600, han bara springer. Ja, jag ska inte säga någonting. Men det känns som vi borde ha den här matchen. Vi har allt under, nästan under kontroll. Inte åter lagga, inte nej. Så går in i väggen. Åh, oh, wow, vad dumt. Det där, jag trodde verkligen jag hade den där. Jag underskattade den där när jag hade pressen. Men jag trodde, jag vet inte riktigt vad jag gör. Så väldigt dålig början. Måste sätta igång här. Och faktiskt komma igång med fighterna. Så jag taggar till lite. Det känns lite som att jag är riktigt segers nu. Men jag antar att vi kanske kan köra på. Kan vi ens komma upp här? För det här är väldigt fegt. Nu, det där var dumt. Okej, okay, så vi käkar gulleplä. Nu har vi elden. Okej, okay, så vi bara sätter press här, borde vi kunna ha honom. Tror inte vi borde kunna göra några större misstag nu. Om inte vi slår med fiskespass så är det där, men vi tog ändå. Så, härligt. Men som vi såg på introt så ändrade jag faktiskt låten nyss. Oj, den här kan jag mycket peng. Jag ändrade bara låt, testa lite hur, bara kollade runt lite. Borde nog tajma lite mer. Kanske försöka lite bättre time på det. Men jag ville kolla om jag kunde hitta lite variation i låten. Det passar faktiskt väldigt bra. Vänta lite vad ni tycker om den. Ni får gärna säga vad ni tycker om den där låten till det introt. Det är samma intro som förut, bara att det är låten som är ändrad. Från, ni vet säkert, Infinite Power. Så han käkar guldäpple, jag käkar guldäpple. Oj, han har övertaget. Verkligen övertaget. Ah, jag dör. Ah, det här går inte bra. Nu börjar jag bli faktiskt lite besviken. Vi tar den igen, vi tar en rematch mot honom. Jag är verkligen inte igång. Jag är inte taggad, eller taggad. Men jag är verkligen inte igång med min PP just nu. Det bara kommit hem. Sutt mig nu lite snabbt och bara börja spela. Så här kan jag få lite övertag i brand. Oh, tre slag. Nu måste vi bara sätta press på honom. Han kommer sätta eld, tror jag. Ja, det kommer han. Jag vet inte om han är lite fast här. Nej, han kom undan. Ja, det är så trångt så han kan väl visst spela där. Det här är faktiskt ingenting jag riktigt gillar att möta. Att man kan bara kan springa. Då. Nej. Han överlever. Kanske borde baita lite pilar först innan jag faktiskt tog åt mitt gulläpple. För nu har han övertaget. Så nu kommer vi bara att köra lugnt. Nu leder han faktiskt på grund av att jag gör lite misstag här. Några stora misstag. Jag pallar inte. Ja, vad dåligt det går. Kom igen nu Daniel, tagga till. Att han kom undan där. Han måste ju varit ett halvt ett HP. Måste verkligen sätta igång nu. Sätta igång. Taggat på va. Få de sista vinsterna. Det här, vi kan inte åka ner från listan. Här måste jag tagga till. Verkligen, jag borde värmt upp eller något liknande innan. För vi kan inte sitta och förlora här allt för mycket om vi ska komma till topp 10. Vi kan inte förlora så här lite matcher. Men vi kör igång, fortsätter bara helt enkelt. Kom igen nu. Få lite pilar tidigt till fighten. Köp, tog allt för lite Minecraft för att kunna göra det här. Men inte vad han gör. Så om vi bara tar lite lugnt här på isen. Så borde vi bara kunna regga fullt egentligen. Om jag tål hjärta kan vi sätta lite press. Om han kommer nu. Okej, bra. Vänta, vad gör han? Den här killen känns lite, alltså okej, vi kan inte förlora mot honom. Nu har han, Alltså, va? Hur fan han har hit sen? Så när han käkar guldäpple också. Nu, alltså det här går inte alls bra. Jag tror att vi kommer förlora den här matchen. Om vi inte kan baita in den här vid träden. Där. Kan vi baita in den i träden? Jag har den bara ute för att jag tror inte han. Fan. Jag tror man kunde lura in honom. Jag tänkte fejka första men så bara rushade han in då. Det var dumt. Ja.
nu tar vi lite lugnt här. Men vi borde egentligen bara springa, men vi kan bara hålla han undan. Någorlunda. Mm. Hur gör vi det här? Ja, vi borde verkligen inte förlora den här matchen, för han, jag vet inte, fan vad han hade för taktik. Han borde egentligen bara sätta massivt press på mig redan. Men ser inte så ut. Men jag fick bara en guldhjärta i alla fall, så det är någonting som går för mig. Bara om jag får regga nu, jag vet inte riktigt vad fan gör som man gör. Oj, nu har jag caps i. What are you doing? What are you doing? Men det är vad han gör. Nu lekar han AFK. Så kom jag bara skulle vända mig lite åt sidan kanske. Så ja, kanske han börjar röra sig. Nu kommer han. Vad gör han? Alltså, han får dubbelhitsen hela tiden. Nu, där. Det är sådär så vad jag ska ha dubbelhitsen till min sida. Nej, han fick in träffen. Måste regga, jag kan inte köra utan regg. Nej, vi kör in, whatever. Det blir, nej, det gör vi verkligen inte. Tänk så att det blir som det blir, men han kan inte backa på det här. Vad gör han? Han kommer inte heller. Han fegar ur. Alltså, just nu, jag borde egentligen vara död. Jag vet inte hur jag kan överleva. Jag ska egentligen vara död här. Men han får inte, alltså, varför gör jag det här? Jag vet inte riktigt vad jag gör. Jag vet inte det varför jag låter han få in träffarna som han får in. Okej. Okay. Nu måste jag bara göra lite mer Infinite Fishing Rod. Okej, okay, jag tog han. Det där är riktigt läskigt slut. Men jag fick han. Och jag vet inte riktigt hur vi gjorde den där kombon på sista. Vid slutet där fick inte min tre hits, han inte fick någon. Den här killen är bra, så han var verkligen inte underskatta. Eller jag, fan, jag tror att det är den snubben som jag tänker på, men det kan kanske vara någon annan. Men vi kör på. Men ingen aning hur vi vann för den matchen. Jag skulle egentligen varit död till länge sen. Men nu taggar vi till. Du glömmer det. Okej, nu har han. Nice. Så tillbaka climba. Vi är typ där vi började nu idag. Så vi fortsätter climba upp bara. Och samla lite poäng. Men inte hur många matcher vi har kvar nu. Kanske fyra. Något sånt där. Killen går inte riktigt. Mm. Ibland blir vi nästan lite irriterad på hur folk spelar. Alltså inte för att vissa kan springa och fega ut och allting. Det är ganska tråkigt. Men jag förstår inte varför folk inte tar övertag till det de har. Och bara låter folk regga. Det finns så mycket simpla misstag som vissa gör, men de kan slåss bra. De kan slåss fint, men de gör så många simpla misstag. Den här killen är en som springer, tror jag. Nej, det är han inte. Han bara kör på. Ja. Men jag sätter klar. Jag tog det. Men man vill bara att man ska kunna göra rätt beslut. Jag gör inte alltid rätt beslut. Jag verkligen inte, men alltså, det finns så många simpla beslut som jag verkligen hoppas som jag vill att de ska kunna, att de ska göra, men de inte gör. Käka en guldäpple. Då har jag det för mig i alla fall. Man kan baita lite pilar. Jaha, lagget till hans sida. Eller? Kan jag få in bort honom? Åh, sådär. Jag måste baita lite pilar. Där, käka sedan på elden. Där ja, härligt. Så vi fortsätter bara. Killa han bara lite mer. Snart borde jag fall vara 1800. Jag tänker kolla upp vad topp 10 egentligen är nu. Inte det, men efter den här gången så vet jag vad målet ligger på för att man ska, för att den här serien ska bli avklarad. Hur många matcher är kvar? Vi har ingen kvar, ser det ut som. Nej, men hur som helst. Det här fick jag fall bli dagens video. Vi climbade bara lite poäng idag. Inte alls mycket. Jag förlorade på tok för många games. Och lite dåligt spelat. Till nästa gång kommer jag i alla fall försöka behålla. Försöka med att vara mer uppvärmd och mer förberedd inför sådana här videor. För jag kom nu när jag började rekorda, så började jag tänka bara, det kommer i alla fall krävas att jag kan PP på det här. Men hur som helst, så tack för att kolla på den här videon. Glöm verkligen inte att lämna en like för den här serien och allting, så håller igång som du gör. Kommentera nu något fint, subscribe om du inte gjort det. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra tills dess.
Hej då.